Du, jag sitter här med senaste numret. Jag har provkört en kinesisk bil, elbil, MG. MG är alltså ägt av kinesiska staten. Och det är jättemånga som har gått i taket av, kan man köpa en bil som ägs av kinesiska staten som är totalitärt styrt land? Vet du, om man inte kan tänka sig att köpa något av kinesiska staten så kan man snart inte köpa någonting. Det hävdar jag också. För det mesta, så det är nog bara att gilla läget. Det mesta tillverkas i Kina, eller väldigt mycket. Ja. Och det blir så skenheligt. Volvo är väl också kinesiskt? Ja, Volvo är ju... Alltså pengarna kommer ju... Hur man än vrider och vänder på det kommer ju pengarna från Kina, Li Shufu. Och även om man nu försöker göra allting för att komma så långt ifrån Kina med börsintroducering och alltihopa, så är man ju fortfarande ett kinesiskt företag. Ja, exakt. Ekonomiskt. Exakt. Samtidigt som jag känner att Volvo är fortfarande ett svenskt företag med jättemycket svenska ingenjörer, fabriker i Sverige, utveckling i Sverige. Så att mitt hjärta klappar ju lite mer för Volvo än för MG, om man säger så. Ja, jo. Men alltså elbilsmarknaden är... Man får inte glömma att elbilsmarknaden känns väldigt annorlunda mot den traditionella bilmarknaden. Rent generellt. Det ploppar upp varumärken kors och tvärs. Och de gamla reglerna gäller inte överhuvudtaget. Vi har konstaterat redan att de koreanska elbilarna är långt mycket bättre än de tyska elbilarna. Yes. Och bara det säger att det skit i var fan den kommer ifrån. Och köp den bil du tycker är bra. Bara. Det finns inga regler som säger att en kinesisk bil är sämre längre. Nej, det gör det faktiskt inte. Förut var det ju så. Ja. Kom det från Kina så var det kass. De kom ju in med massa bilar för några år sedan som de skulle krocktesta. De fick ju liksom en stjärna i NCAP. Men nu är det ju inte så riktigt längre. Och är det så, men strunt i att köpa den bilen. Då ska man inte köpa den. Det kommer ju komma 100 varumärken som vi inte känner till. Eller 100 rebrandade, man kallar MG som är ett gammalt skitmärke från England till kinesiskt. Man brandar hit, man brandar dit. Vad fan, köp den bilen som funkar för dig och bry dig inte så jävla mycket om var den kommer ifrån. Sen om du har någon form av principiell motstånd mot kinesiska saker, ja, men då, den får du tänka över. För annars kommer du inte kunna köpa någonting i resten av ditt liv. Det är lite grann som vaccinmotståndare. Liksom. Nej, men jag tror att det är en komplott av läkemedelsbolagen. Ja, skitsamma. Du måste i alla fall Bill Gates går in och kollar. Du måste i alla fall ta det här vaccinet för att inte få eller sprida sjukdomen vidare. Ja. Så att det är liksom... Släpp det där. Gud vad spottar, känner jag. Jag håller helt och hållet med. Alltså, om du har moraliska betänkligheter, men visst fine. Men om du ser... En kinesisk bil står absolut inte högst på min vilja ha-lista. Men det beror kanske på produkten i så fall. Ja, men alltså, ja. Men nu sitter jag och säger att den bästa elbilen jag har kört är en koreansk elbil. Ja, just. Och Korea var väl inte högst upp på min önskelista verkligen heller. Inte. Faktiskt. Nej. Så att det finns inga sådana där regler längre. Det är min åsikt. Jag tycker man ska köpa bästa produkten för bästa pengarna. Ja. Sen så är inte det kinesiskt så är det inte kinesiskt. Är det svensk-kinesiskt så är det svensk-kinesiskt. Är det amerikanskt så är det amerikanskt. Köp vad fan du vill. Tittar du kvalitetsmässigt så är Tesla skräp. Har varit i alla fall. Nej, inte enligt våra ägare. Så att de är på samma nivå som alla andra bilar. De är varken sämre eller bättre just nu. Okej då. Så säger ägarna i alla fall. Ja, men jag säger att de är dåliga. De har fortfarande problem med lite lack och sånt där. Ja. Jo, men jag säger bara det för att provocera. För att alla tycker att Tesla är så jävla bra. Nej, men de är bra på vissa saker. På vissa saker, ja. Men absolut inte på allt. Nej. Så välj den bil som passar dig. Ja. Är det en kinesisk bil? Om du har en kravspel som ser ut så här och så här och så här och det råkar vara en kinesisk bil som är bäst på de sakerna, välj en kinesisk bil. Det är inte svårare än så. Om du ska ha några åsikter om att det är från Kina, ja då kan du ha åsikter om allting. Då kan du inte köpa någonting. För de äger hälften av alla världens hamnar. Och då ska du inte ha något gods som går via den hamnen då kanske heller. Ja, då kan du inte köpa någonting. Nej. Ja, jag håller helt med. Om man ställer liksom frågan varför 3 gånger, då är du körd. Då är det bara glömma. Då kan du lägga det ner och bara köra en 740. Kör en 740, den är svensk. Eller en Saab. Ja, exakt. Och kan man inte elkonvertera sin gamla Saab 93? Det kan man göra. Ja. Men det får inte batterierna komma från Kina. Nej, batterierna får inte komma från Kina. Och inte materialet heller. Nej. Som är i batterierna. Och Kina äger de flesta fyndigheter av batterimetaller över hela världen. De äger nästan allt i hela världen. Så är det. Snart äger de allt. Snart pratar vi kinesiska. Det med. Ja. Det var det om det. Ja, det om det. Det var klara besked helt enkelt. Ja, klara besked. Gör vad du vill. Men köp någonting bra. Gör vad du vill.